Då ska vi gå på vår sjätte semla för 2024. Ett klipp som har blivit taggat mycket i, det här med semlorna från den här Lydia. Och vi kollar lite vad det handlar om. Man märker ju direkt att semla nummer 6, ja, hon har erfarenhet av semlor i alla fall. Så att det går ju inte att ifrågasätta hennes erfarenhet och kompetens inom området. Den här har jag köpt från Coop. Det var någon som skrev till mig, du måste köpa semlorna från Coop. Jag bara, okej. Företaget som har bakat de här heter Bake My Day. Det är bra att hon tar upp både återförsäljare men också tillverkare. Så att alla andra där ute faktiskt vet och kan hålla sig borta från det här om det är så att de är dåliga. Ska vi se. Alltså, det ser ut som klassiska halv ihoptryckta fabrikssemlor liksom. Tycker absolut inte om när florsockret så här smälter. Jag kan säga så här, jag har aldrig känt på något så hårt. Alltså, vänta. Det måste vara fel. Har den fryst eller? Alltså, jag ska försöka liksom illustrera hur hård grädden är. Jag kan inte ens plocka upp den. Nej men, den är fryst. Varför är den fryst? Den stod inte i en frys. Jag fattar inte riktigt hur de har lyckats med det här. Om de alltså har en fryst semla i kyldisken. Det verkar väldigt konstigt. Jag blir osäker på om det inte är något annat som har gått fel. Att det liksom är något konserveringsmedel som har blivit överdoserat eller någonting så att den är farlig att äta. För hittills är det här absolut den sämsta semla jag någonsin käkat typ. Varför är den fryst? Är det någon som jobbar på Coop som kan förklara det för mig? Stenhård, jag får låta den här tina. Jag orkar inte. Alltså man ska inte behöva göra insatser och låta en semla tina för att den är fryst. Då skulle det dessutom stå att den är förfryst eller någonting och att man måste ta fram den innan. Det är jättekonstigt. Jag är tillbaka. Så nu har de fått tina 25 minuter. Hittills har det varit ett totalt kvacksalveri. Jag gör det vanligtvis inte så här. Jag fattar inte riktigt var de här gröna bladen kommer in i bilden. Kul att spenaten har gjort ett bättre jobb än semlan. Det roliga var också att jag tog de här längst upp. Alltså det var ju typ så här 4 rader med semlor. Jag brukar inte ens ta det översta, jag brukar liksom ta lite under för att de är ju färskast liksom. Bra tips, och så gör jag också alltid. Man ska inte ta varan som står längst ut, eller längst upp i det här fallet, utan ta någonting som står längre in och liksom längre ner så att man får det som har bäst före datum. Så hur är det möjligt att den här var fryst när den stod längst upp i en kyl? Alltså hur var liksom då semlan längst ner? Det måste ju varit Antarktis level 73. Bullen är jättetorr. Grädden är inte bra för den har varit fryst. Alltså det är något konstigt som har hänt tror jag. Ja, hon verkar då vara ganska säker på att den här liksom är fryst. Men jag är inte så säker på det. Alltså det skulle ju kunna ha varit någon överdosering av något konserveringsmedel som gör att den blir så här hård. Och att grädden beter sig på det här konstiga sättet. Så att jag skulle vara väldigt försiktig med att äta den här. Vart är min stav? Vet ni vad? Den här förtjänar en Avada Kedavra. Sviker till och med min stav mig. Alltså, langar världens mest slöa incendio. Jag vet inte riktigt vad det här är för stav, men den verkar ju behöva reklameras också. Någonting går ju fel med den. Missar semlan. Det blir säkert en bättre dag imorgon. Ja, alltså, jag fattar att semlan är dålig, men hon gör ett stort misstag i det här. Hon verkar inte ens reklamera den. Vad är det som händer? Hon måste ju såklart kontakta Coop och de här Bake My Day och ifrågasätta vad är det som har hänt med den här semlan. Någonting har gått fel. Och jag vet inte, de kanske har sjuknat in efter det här också. Det har man ingen aning om. Så att vi skulle behöva en uppföljare på det här där de faktiskt reklamerar den här. Och är det så att hon behöver, jag får skriva till henne, hon kanske behöver hjälp att reklamera den. För det är inte alla som liksom tar det för givet. Och det är därför jag finns också, för att sprida reklamationens ord. Så att jag skriver till henne istället och se om jag ska hjälpa henne att reklamera den här, för att hon ska kräva kompensation. Och jag såg att det var 2 semlor i den här och hon verkar äta ganska mycket semlor om det här liksom var semla nummer 6 i år. Och det har inte gått så länge på det här året. Så att hon borde kunna få någon typ av semmelvärdecheckar eller bli kompenserad på någon värdecheckar på Coop eller någonting som kan köpa nya. Så att jag kontaktar henne och hjälper henne med det här.